Jag heter Anna, jag är 28 år gammal. Jag är född och uppvuxen i Värmland, men jag bor i Malmö och där pluggar jag till gymnasielärare. Jag vill jättegärna träffa Simon för att jag tror att vi skulle passa bra ihop då vi verkar vara lite lika med att gilla både aktiviteter och också ta det lugnt och ha mysiga hemmakvällar. Men också att vi verkar ha lite samma syn på framtiden. När jag kommer in på röda mattan så hoppas jag att jag kommer att överraska honom med att ge honom en liten gåva där han kommer att få öppna den när han ger mig sin första dejt. Eller när vi har vår första dejt ihop snarare. Nu är vi några tjejer som kommer att dejta samma kille och det känns ovanligt kanske att veta vilka de tjejerna är och att man bor ihop med dem. Men jag kommer försöka att dela upp det som två olika saker. Att när det är jag och Simon på dejt så är det bara han och jag och i huset så är det tjejerna och man får försöka göra så bra som möjligt tillsammans med dem. Att vara här i Sydafrika känns helt overkligt. Det känns fortfarande som en dröm att vara här tillsammans med de andra tjejerna och snart få träffa Simon. Att vara en del av den här tv-produktionen är ju någonting helt nytt för mig. Så det är jättespännande och jag ser fram emot fortsättningen. Jag är väldigt förväntansfull. När jag träffar Simon så hoppas jag att han kommer att falla för min personlighet och vem jag är som person.